Hallå hallå! Lekindus här! Och välkomna till en ny video! Nämligen den första videon i en ny serie kallad Tävling på Torsdag. Eller bara tävling kanske. Så, i den här serien tänkte jag att vi kan ha liksom så här, olika tävlingar, det kan vara vad fan som helst liksom. Det kan vara en giveaway, det kan vara att man behöver göra någonting, det kan vara en omröstning. Vad som helst, lite grann sådär. Men! Det ska faktiskt finnas ett pris för en vinnare bland er. Och! Och! Det ska aldrig vara ett krav att gilla, kommentera, dela, retweeta. Allt sånt här skit som brukar komma med giveaways. Nej. Den som tittar har chans att vinna. Däremot, med det sagt, ni får gärna gilla videon, kommentera och dela. Men, det är inget måste för att vinna. Så, <tryckligt> tror inte jag kommer kunna göra de här varje torsdag, för det här är ju inte, jag tjänar ju ingenting på YouTube. Så om jag ska ge bort massa grejer varje torsdag så blir det ju lite dumt. Men kanske varannan torsdag, kanske var tredje. Vi får se lite hur, hur det blir, va. Eh, men! Jag tänkte att vi drar igång den här eh, serien med det spel som min YouTube-kanal har fordrats av mest genom alla år. Minecraft. Eh, jag tänkte att eh, vi kunde ha en byggtävling. Den som bygger snyggast grej, det kan vara vad som helst. En mur, ett vanligt hus, en eh, stad, för fan. Eller, eh, liksom, ni är med på grejen. Bygga vad som helst. Och det är jag som bestämmer vad som är snyggast. <laughs> eh, och, ja. Vad kan man då vinna? Jo, man kan vinna sitt eget jävla bygge. I plast. K kolla här. Det här är Odöpta fortet, som är ett bygge på Lekani, utskrivet i en 3D-skrivare. Så det är vad som är on the, on the line här. Det bygget som du skickar in till, till tävlingen, om det skulle vinna, så får du en plastversion av den hemskickad till dig. Jag står för frakten, jag står för plasten och förstås. Därmed så kan det vara bra att veta att skulle man vinna så kommer man behöva ange sin adress till mig. Kanske inte i kommentarsfältet, det är en ganska dum idé. Men, men skulle du vinna så, så tar vi det då helt enkelt. Så ska du få din jävla grej. Och den här är ju en ganska tråkig färg. Och det är liksom så här. den här vill man kanske inte showa upp om man har byggt något coolt. Men! Jag har gott om färger, plast alltså. Okej, okay, så vi har vitt, svart, grått slash silver, rött, aurora -grön den här. Jag tycker den ser mer blå ut, men det, det, det de, Tycker att detta är eh, samma färg som eh, norsken. Jag kan inte hålla med. Men den finns också. Så, så blir det utskrifter i den plasten. <laughs> eh, blå? Den här är snygg. Eh, det är Safirblå med glitter. Mycket snygg PLA. Genomskinlig... Eh, eller Translusent i alla fall. Vad är svenska ordet på det? Det är, ni ser ju att den är inte genomskinlig. Men, det är inte heller vitt utan man ser lite igenom. Så typ, har man en lampa på andra sidan kanske, det syns igenom. Men, eh, inte så att man kan kolla igenom, det är som ett fönster. Eh, och, sist men inte minst, trä Som innehåller riktigt trä och ser ut som trä. Kanske luktar trä, det säger de. Jag vet inte om jag tycker trä luktar mycket. Men basically trä. Den här är dyrast. Så om ni väljer den, så har ni ruinerat mig på bästa sättet. Så ja, valfri färg av de här. Man ni ser inte den vita längst ner här. Men ni vet ju att det finns en vit. Vet ni vad? Den här jäven överlevde att få en jävla PLA-unt på sig och trilla ner. Som ni ser! Det är bra jävla plast ni får. Regler då. För lite regler ska vi ha allt. Ni väljer eh, spelläget. Creative, Survival, Adventure, eh, Spectator. De två sista kanske inte är jättebra när det är en byggtävling. Och Survival, jag kommer inte basera dömandet på hur lång tid ni har lagt på det, utan på hur snyggt det är. Så, kanske inte köra survival heller. Creative är väl det rimligaste, men det är valfritt. Världen ska vara skapad tidigast 3 februari. Alltså idag. För att man ska inte kunna ta liksom något gammalt man har byggt för 10 år sedan som man är jävligt nöjd med. Utan bygg för tävlingen. Och därmed så, världen ska vara skapad tidigast idag. Och ni väljer själva världstyp. Vill ni ha flat, så gör ni det. Vill ni ha lite mera träng, välj det. Men liksom så. Ingen world edit eller liknande. Det är lite svårt för mig att avgöra om det har använts eller inte. Men det ska vara byggt för hand. Okej? Okay? Vi, vi litar på varandra. <laughs> eh, och lite saker som kan vara nice att ha koll på då, men som inte har med regler att göra. När jag reviewar världarna så kommer jag köra Minecraft med Shaders, fast inga andra mods. Eh, och Vanilla Texture Pack. Så om ni vill bygga med Texture Packs, sure, men se till att det också är snyggt i Vanilla med Shaders. Utskriften kommer vara som störst 20x20 cm. Den här är 15x15 Om byggnaden skulle vara väldigt hög, till exempel en skyskrapa, så kommer jag inte kunna göra den 20x20 för då kommer 3 d printen ta emot innan den har nått toppen. Så då kommer det istället vara höjden som får avgöra lite. Men Större än den här, men inte mycket större. Och... Ni har tills tisdag kväll, eller så här, midnatten mellan tisdag och onsdag, att skicka in era bidrag. För på onsdag kommer jag att reviewa dem för att på torsdag annonsera vinnaren. Hur ni skickar värdarna till mig kan ni läsa om i beskrivningen. Finns lite länkar, kanske. Jag har inte klurat ut något ännu, men det kommer väl. Så! Med det säger jag lycka till, till er som vill delta. Prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt. Ja, vad nu tänker jag göra. 黑的